Jag har kommit ut hit till skogen, träffat en shaman. Jag känner mig inte helt hemma i min binära kropp. Jag tycker det är värt att tala om, för det talas inte tillräckligt mycket om alltså vi icke-binäras könsdysfori-dilemma. Jag hade ju, mina planer när jag var yngre var ju att jag skulle bli, vara multibiljonär i det här laget. Och det är jag inte, det är därför jag får springa här ute i skogen. Min själ, det kände jag från början, att den skulle ha behövt varit någonstans bland Wallenbergarna. Att det var mitt öde att jag skulle få åka omkring en sportbil och ha Amex Black Card. Var välkommen till alla kändisfester, det blev jag inte. Nej, i alla fall så jag är ju som, enligt vad jag vet så är jag ju den första transkvinnan som känner mig som en man i en manskropp, trots att det inte är en manskropp på riktigt, för det är ju en inverterad grej här uppe. Jag har ju en mansvagina, men nu ska jag försöka dra ut den igen så att det blir en liten snopp. Och den här livmodern ska ju återgå till att bli, eller det är ju både äggstockarna plus livmodern ska ju bli en jättepung. Som ska producera testosteron i stora mängder i alla fall, så att jag kanske börjar få tillbaka skäggväxten och basrösten. Det finns inga garantier, men vi ska göra vårt bästa i alla fall. Så nu börjar jag äventyret på riktigt. Nu ska jag ut i mitt här i skogen, försöka leta efter material till att för att kunna hjälpa den här processen på väg. Jag vet inte exakt vad jag letar efter, men jag tror att vi kommer kunna hitta någonting så småningom. Så häng med, får ni se vad naturen har att ge. Jo, det koll får ni ner, ni kan göra det med. Här hittar jag pubeshår. Här blir skitbra. Ser lite gammalt och vitt ut, jag ser ut som, kommer se ut som en gammal gubbe, men... Ja, ja. Så vi ska i alla fall, de hänger, de har någon håla här nere i skogen och tydligen så måste vi hitta några orienteringsskyltar för att kunna hitta rätta vägen fram till, de här hänger tydligen med skogstrollen och det kan vara lite farligt, men jag hoppas... Det här är viktigare för mig att jag får tillbaka min vagina. Eller, och kuken samtidigt. Så att jag så småningom kan befrukta mig själv och skapa en ny art av hermafroditer. Och tillsammans ska vi ta över världen. Nu ska vi se. Jag tror att det finns en orienteringstavla där borta. Någonstans. Mm, vi kanske får gå dit. Ska vi... Ja, nej, vi får ta den här. Här glider jag omkring i skogen. Måste träffa shamaner. Gå till olika offerplatser. För att kunna få byta mellan fronthål och frontkorv. Oj. Här. Det här är fara. Det här vet vi att när de står uppe då kommer... Nu får vi skynda oss lite på här. Här har vi den, orienteringstavlan. Då ska vi se, det är många kodord här. Här har vi Berens, VGI2. Fido, ditt hundnamn. Och sen så har vi den här. Ja. Den här signalerar Q. Så det är Q Anon. Shamanen bor ju här någonstans. Han blev ju frisläppt från fängelset, så då stack han direkt till Sverige. Han ville köra sin vikingahjälm mitt här i skogen. Och här har vi Berens. Så jag tror att det är
rakt ner dit. Vi får ta den här stigen. Och så upp här, här är ett hål, sjunkhål där. Gå inte ner där för då kommer du aldrig mer tillbaka igen. Oj. Jag vet inte. Det här är en offerplats i alla fall. Här har de fredsmärket fast det här är inte fred de vill ha. De har offrat en duva. Man har tagit fjädrarna. Och så har de en liten påskkyckling har de också offrat. Det här är inte fräscht, men det är så det är här ute i skogen. Och för att träffa Voldemort Slinsky så måste vi ta stigen ner hit i alla fall. Här har vi ytterligare en offerplats. Här har de offrat en korp. Nej, det tror jag inte. Eller det är nog en kaja. Fyllkaja skulle det kunna vara. Målad sten. Eller så är det, jag tror att det är den här jag måste lägga mig över på rygg. Huvudet där och den här färgade stenen rakt upp i där solen inte skiner. Så nu är vi i alla fall på väg till kåtan här. Det här lappgubben håller till. Eller som många andra säger fjälltattare. Det är väl ungefär samma sak. Så vi får se om han är hemma. Hallå? Lappgubbe? Nej, det är tomt. Ja, jag får knacka. Lappgubbe? Nej, han är inte här. Men jag ska köra en snabb opera. Det här är inte hela könskorrigeringen utan nu ska jag bara få mitt nya könshår här. Så stay tight. Jag går in i kåtan. Hej! Så ses vi senare. Jag återkommer. Fy fan, jag är för gammal för sånt här. Jag är i alla fall klar med operationen nu, könskorrigeringsoperationen. Och det känns bra, jag tror att det här har gått bra. Han sa det i alla fall, lappgubben här. Men ni får kolla ner hur det ser ut. Jag har en liten kärlekskotte där framme, den är lite rödsvullen fortfarande. Det är bara det nu, efter att vi gjorde det här så började jag känna mig lite feminin. Jag tror att det här var nog inte ett bra val. Jag tror att jag kanske måste få tillbaka mitt biofronthål. Det menar att jag ska kunna föda barn också. Nu har jag bara kärlekskotten och det här gamla vildvuxna könshåret. Och det var inte riktigt det här som jag trodde att jag ville ha. Men vi får se, om jag kan få behålla det här plus ett litet fronthål. Så kan det bli bra till slut ändå. Jag går tillbaka till lappgubben här och så ses vi senare. Klipp. Okej. Okay. Så i alla fall efter den här könskorrigeringen... så kände jag mig, fan, nu är jag en 12-årig tjej som är jätteintresserad av MMA. Så jag gick dit i alla fall till den här öppna tävlingen. Först ville de inte släppa in mig. Jag bara, nej, jag är en 12-årig tjej. Jag är här för att slåss mot andra 12-åriga tjejer. Ni kan inte ta mina mänskliga rättigheter från mig. Det är fan inte fräscht. Så, ja. Jag fick ju komma in där så vi slogs och jag var bättre än henne. Hon hade inte tränat tillräckligt hårt. Susie hette hon. Hon fick ju rusken med bäng. Så Susie 12 mötte mig, Fredrika 12. Och hon fick ju stryk. Så inåt helvete... totalt igenmurade ögon, så ut som en pandabjörn, som så här, någon kines Xi Jinping, de gillar pandor. Hon har pannan var liksom ett stort hål i, och det här var innan jag började hoppa jämfota över hela henne.
Sen kom ju hennes storebrorsa sned så inåt helvete. Tyckte inte att jag var 12-årig tjej. Så jag bara, okej, jag är inte längre nu då. Nu är jag en annan person. Kassan! Nu identifierar jag mig som en gammal man. En gammal svart man. En stolt svart man. För jag märkte att det här var ju rasism. Att de inte erkände den här segern. Och jag tycker rasism är det inte fräscht det heller. Kassan! 80-årig svart man. Förtrycker mig. De förtrycker mig. Och nu är jag trött på det här så... Oh my god, vilken... Här var en pudding. Kassan! Nu, jag är en tall. Kassan! Nej, nu är jag trött på det här. Nu identifierar jag mig som Freddan. Jag är så jävla trött på det här förtrycket mot oss icke-binära. Vi som kan vara vad vi vill hela tiden. Jag är inte bara Fredling, jag är alkoholist också. Och vi är alltid förtryckta av de här nykteristerna. Och av pöbeln som inte vill låta oss dricka i fred. Skål, ta mig fan.